Allihopa och välkommen till en ny video. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag håller på att leta upp lite saker. Line up en, jo. Ikväll är det Johan Gustafsson som står, ifall så inte förtjänar stå idag för det jag gjorde mot Färjestad. Jonsson, Hansson, Kjellina Seidel, Lesundo, Ekstor Jonsson. Sar och Everberg åter tillbaka och Ryfors kör. Tamelini, Ferguson. Eller Sjögren är det, och Paolo. Eston, Ferguson, Mattsson, Bengtsson, Sjödin och Andersson. Och då är Filip Karlsson extra. I alla fall lagen upp en dag ser ganska nice ut. Men om ni gillar, tumma upp, kommentera på redan med så på något tills klockan. För att inte missa något. Nu sätter vi igång med gamet så vi ses där. Ja, jag fick Fjolland möjlighet att berätta hur han ser på det. Han var frustrerad efter förlusten och tydliggjorde misstag som har hänt gång efter gång efter gång. Och då blev det som om det hamnade på kostnader, och det gjorde du till viss del. Här fick han möjlighet att med lite distans förklara hur han såg på. Då lirar vi Mötley Crüder i lördag. Jo då. Hans om att hålla sig kvar. Han pratade om guld. Välkomna till Catena Arena, Rögle, Linköping, och det här är Gällina mot Ryfors. Daniel Saar, Everberg. Everberg med de långa dragningarna, titta vad han har med sig. Ryfors, pucken är fri! Och det såg han inte alls, Lundström. Och så droppade den ner framför honom. Då satte han sig på knä och tack vare det så räddade han pucken. Och gisse så nära att Rögle ta ledningen i den här matchen på sitt andra skott. Oj, oj, oj. Eller ja, det hade blivit det tredje. Passningen är bra för Taylor Mattsson. Ferguson på kassen. Lundström gör en fin parad. Han håller också pucken. Ja, gör sin 1000:e tävlingsmatch. Det där är en specialitet när han slänger ut pucken för uppvärmning. Och supportrarna älskar det. Han är dansk från början men uppvuxen i Sverige. Ordning och reda. Det är hans signum och de pratar om millimeterprecision. Det sägs exempelvis att matchtröjorna, det ska det vara så exakt emellan när han lägger upp dem inför. Så det ska vara två fingrar emellan, inte mer, inte mindre. Oerhört omtyckt av människor runt den här klubben. Det är spelare, ledare, det är också supportrar. Och man pratar om att dansken som han då är från början, Fidde, har stor del i Rögles framgång. Så väldigt vackert att man också hade en liten ceremoni innan matchen. Tönkvist in i zon. Lunds puck hinner Junland. Ljung då. Och så en ny styrning, Patrik Lund i mål. Och så smart han är, Ljung. Han är lätt för han får ett bra skottläge. Och i det pressade läge som Linköping är, att han då är så kylig så han lägger istället hårt på Lunds blad, för då vet han att det är uppe en kasse. Det där är ett högklassigt mål. Det är så spelbegåvat av Ljung, och Lund får göra mål, och det är mycket som är viktigt i det här för Linköping. Man gör återmål 5-4. Lesund skjuter, Lesund för retur. Har han den i plocken? Jo då. Lundström har den i plocken. Och gör en bra första period. För att Lesund skjuter den där. Och så ändrar den riktigt. Hur i hela världen kan han ta den i plocken? Här är Saar. Och så är det Ryfors. Nej. Ryfors satsar på att spela in den mot Everberg. Annars såg det ut som att första delen av målet var tom. LHC leder med ett mål, och det är powerplay de gör det. Annars tycker jag inte de har så mycket chanser, eller talat. Vi har nog bra chanser men vi lyckas inte få in pucken, och JG är omöjlig och rädda för honom tyvärr. Men annars är det bra period av oss, och vi får se hur andra perioden ser ut. LHC ser väldigt skaka ut på yttre där i mittzon när vi kommer där på ytterkanterna. Så vi får se om det kan bli något stort i andra perioden. Men finns
inget mer att säga. Vi sätter igång med andra perioden så vi ses. För gisses vilken press det är nu. 15-1 i skott. Hansson. Everberg och så glider den sig där, ja. Nästan rullar. Och Max Lindroth skickar undan. Och så var det Tambellini. En ny. 1-0 till LHC fortfarande att vi bombar ner dem med skott på mål. Bombade med dem med farliga ägen. Eller ändå är det LHC som ska storspela målvakt idag. Av någon anledning. Bara mot Rögle, inget annat lag. Brynäs, då går det bra att spela dåligt. Men mot Rögle måste vi ha världens bästa målvakt i kassan. Annars, ja, spelar roll. Det är inget mer att säga det. Vi bombar ner dem. De har något farligt läge där i början och gör det bra. Och sen sänker de sig enormt. Och nu får vi se i tredje perioden. Kan vi få in en kvittering? Vilket jag hoppas på. Men vi ser igång med tredje perioden så vi ses där. Alltså där ska vara utvisning. Alltså det måste det vara. Alltså han höll på riktigt pucken. Alla undrar. Alltså han höll ju pucken fast. Mest Ojamäki. Var det för att han höll fast pucken? Och ja, han åker. Det där är inte längre. Oj, jisses. Oj, Ojamäki. Han har skjutit ribban i 2-2 lägen på Brynäs. Han har haft chanser idag. Nu drar han på sig en utvisning. För vad då? Får in han där och så sätter han bladet till. Kolla där. Rögle-spelarna liksom väntar in. Ända tills dess. Man får inte göra så. Nej, det gör jag med. Man får inte göra på det visst. Nej, det håller jag med. Fast nu måste, alltså om inte vi har mål. Delay in the game. Delay. Alltså in the pucken nu. Här Hansson. Sar. Hansson. Ryfors. Sar skjuter ett. Ja, det går in. Det kommer en rappassning. Direkt skottet är kontrollerat rejält. Oj, alltså jag trodde inte han skulle skjuta mot den där. Att han skulle lyfta. Oj, oj. 1-1. Och ja, det är så spetsspelare levererar. Om man jämför LHC powerplay, alla powerplay har den. Gör målet. Skytteliga tvåan. Ryfors. Den här gången satt självfastningen perfekt. Restauranggästerna står över sina horsfiléer och kastar pamfrit på varandra. Danielsson. Mål nummer 12. Sar för Everberg. Everberg kan las, Everberg lämnar vidare för Sar. Sar kommer. Ja! Och så blir det självmål. Det blir självmål. Det blir självmål. Och när saker och ting ser någorlunda ut, då faller det. Och det händer jävelskap och att elände fortsätter att drabba Linköping och HC. Oj, oj, oj. Den tar väl på Lundman, tror jag. Och in i egen kasse. Eller är det på Krois Krisko? Det var svårt att se det. Och jag med Kikärki. Palve finns framför kassen. Här är det Junland. Junland skickar dit en. Johan Gustafsson. Som har stått sysslolös under lång tid. Gjorde en kanonparad. När Ola Palve får möjligheten. Titta den. Tar han den på stöten eller är det till och med klubban, tror jag. Ibland briljerar och öser in mål, vinner matcher. När det inte funkar kan komma en 2-1. Sar finns med, Everberg har den. Everberg skjuter, Lundström rädda. Här är det spel 6-5. Patrik Lund fångar in den. Lund lägger den in mot centrala delar. För det kom Ljung. Det kommer
inte bli en offside, för här kommer Bengtsson. Bengtsson har pucken, Junland jagar, 40 sekunder kvar. Målet är tomt, Ferguson gör det. Håll Lesund, gör mål! Och Erlend Lesund gör 3-1. Många mål han gör. Matchen måste gå på natt. Linköping, som att ska ha respekt och heder för en ordentlig kämpainsats. Men kvalitet och spets. Och ett offensivt spel. Det blev till slut för tungt. Det ska man ju komma ihåg. Att man höll. Man höll 1-0 länge. Och kvitteringen, den kom först när Oja Mäckade och på en tvåa. Vi vinner mot Lidköping. Och det andra 3-1 och 3 mål i slutet. Eller så tappar det helt. Och vi gör mål via Daniel Saar och Erlend Lesund. Sen vinner vi matchen och välförtjänt. Vi pressar ner eller så 2-3 på även lite och får många powerplay. Till slut får vi ut den där och får inkvitteringar. Dessutom. LHC kommer tillbaka lite i tredje perioden där i slutet, men inte tillräckligt mycket för att kvittera. Så, om ni gillar videon, glöm inte att tumma upp den. Kommentera om ni drar, prenumerera så på notisklockan för att inte missa något. Så ses vi mot Leksand, så får ni ha det så bra. Och hej då, helt enkelt.